Hej, det är Henrik och det är bara en dryg vecka kvar till premiär nu och föreställningen börjar äntligen ta form. Det här är delar av vår fantastiska scenografi. Vi har på sätt allt ljus och teknik nu och det är helt det här är större än vad jag någonsin hade drömt om att det skulle bli. Jag ser så mycket fram emot att få göra det här och att träffa dig och alla ni som har följt det här projektet under hela hösten och våren. Nu är det bara dagar kvar. Vi ses väldigt snart.